whispers. Nu kör vi, nu kör vi. Denna snaps ramsan, den kan man gå ut på så här. Den kan man vara så här. Simon senare. Simon. Vi kör den tre gånger. Ja, okej. Okay. Simon. Och så kör vi den typ i 30 sekunder. Okej, okay, okej, okay, okay. Och sen Simon senare. Simon senare. Simon senare. Simon. Simon behöver det, vad fan är han? Simon, kom tillbaka! Har du spytt nu? Nej. Simon, ta en gin drink! Sätt dig ner! Jag sitter ner! Du kan alla bollar köpa. Du gillar ljuset, du gillar ljuset! Shhh! Och köp det! Ja! Du kan dra åt helvete. Du kan dra åt helvete. Du kan dra åt helvete. Amman. Det är ju inte alls det, du ljuger. Du kan prata i alla tomter. Du ljuger. Jag ska summera den här vintern på Bring City Maid. Ingen ska försöka hålla på och förstöra parken. Kanske jag kan få prata i fel. Det började med att Klacke Snabel A Kopparbergs Snabel A Sommersby Dennis Slacke S Sider Slacke. Nej, men det räcker med smeknamn nu. I alla fall, han sa upp sig. Och sen var det sorgligt. Sorgligt och sorgligt. Nej, det var fan inte sorgligt, jävla idiot. Kan du gå tillbaka till din jävla mjölk? Nej, Lebon, håll käften. Han var tydlig. Håll käften, Lebon. Det är bra, hörru. Jag kan ta det. Ja, men hur som helst, sen fortsatte du liksom med att ja, det kom kataloger och målbrev och så, men du vet, alltså mitt i mörkret, då fanns det en ljuspunkt, ja. Vet du eller vad? Bernt! Lebon, Bernt, nej! Alltså, läser du mitt minne? Ja, Viktor, kom och närmare, Bernt är ljus i mörkret! Och sen kom det faktiskt två vargar också till vår... Ja, det var jag. Det var så. De är fan fina. Alltså, du fan, filma mig nu. Hade jag fått vara chef hade jag sparkat Simon. Han är helt jävla... Nu sparkat du! Han är en jävla bäng, jag kan inte kontrollera sig. Men ni sparkar ju varandra. Så det är en jävla sig. Han kan inte kontrollera sig själv där borta. Men vi kan inte! Han är helt borta. Men vi kan inte! Han är helt borta. Det är ju inte alla som du är! Tre gånger! Fredrik, du har en jävla brinkeff på dig! Simon, du tattare! Simon, du tattare! Simon! Jag får inte alla dricker! Jag måste ju bekänna sakerna, för jag känner att... Jag ska bekänna saker faktiskt. Men det är rätt djupt alltså. Och jag känner mig faktiskt rätt... Kolla på mig. Sårbar.
Ja, jo, men på något sätt sårbar liksom. Men Anders ska ha det, va? Men om Anders kunde hålla käften så skulle jag, ja, skulle jag bara bekänna sak. Ja, han ska bekänna. Okej, men det är pinsamt. Åh, katten! Vänta. Jag ska bekänna för hela gruppen nu en riktig, riktig snuskig hemlighet alltså. Okej. Okay. Nah, nej. Det är jobbigt, det är jobbigt. Okej. Come on then. Andas ut, andas in. Come on, Ali. Jag vill inte så jävla nöjd nu. Okej, okay. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Är alla beredda? Ja, jag är med. Berätta. Klacke är Sidelman. Klacke är Sidelman. Va? Nej! Yeah.